kväll och varmt välkomna in i salongen ska ni allihopa vara. Jättekul att ni just ni är här. Och jag skrev, jag kan engelska flytande, italienska mer än flytande, franska, oj oj, superflytande. För att jag tänkte man måste ju ha jobb. Nu hade jag glömt en liten grej där i den här skolutbildningen, det var att man ska vara väldigt ärlig. Du fick stå här, precis på den här scenen va? På en sten? Där. Ja, på en sten och prata i hur länge då? 2 timmar? 2,5 timme. Så fick jag inte röra mig, men vi hade en actionscen. Det var när jag gick därifrån till dit och drack ett glas vatten. Ja. Och sen gick jag tillbaka till stenen och stod 1,5 timme. A total explanation jokes you come sense. De var helt chockade, de här maurerna. Och så fick jag gå runt och göra hongi med alla. Och det är när man gör såna här... Hur gör de? Ja, så här. Bra. Så får man göra med hela standen.